behöver röra oss mot bussen eller? Men jag hittar inte mina nycklar! Bussen går! Du måste gå! Men jag hittar inte mina nycklar! Men jag har inte mina nycklar under halsen! Jag har mina i fickan! Jättebra! Varför har inte du det? Ja men du har ju ingen nyckelband, då hittar jag inte nycklarna! Men kom, vi måste gå! Ja men... jag kan inte... Vi måste gå! Ska vi vänta på att du drar några nycklar? Ja! Nej, vi måste gå! Men jag hittar inte mina nycklar ju! Skitbra kompisar, bra för att jag inte hittar mina nycklar! Jag hittar... Men vänta då! Jag vill också gå på bio! Hallå! Vänta på mig! Fan! Vadå? Vadå? Alltså, du skulle ha en reflex! Ring ambulansen! 112! Ja, hallå! Du har en man utan reflex här! Jag brukar inte synas! Det benet är brutet! Ring!